Och nu är det klart för andra perioden. Yeah!
Per-Ol stod en poäng mot Kristinehamn och förlorade i sadden. Så de är fortfarande efter. Mm. Så där har de fortfarande de bakom. Nej, de har inte lagt dit dem. De har 26 poäng. Sex minuter in i andra perioden så kvitterar Kumla till 1-1. Målskytt nummer 18, Sara Avons, assisterar av nummer 28, Anna Lundström. Yeah.
7 minuter in i andra perioden så tar Karlstad ledningen med 2-1. Målskytt nummer 31, Robin Sundman. Assisterad av nummer 14, Sofia Ifert. Situationen, bara är man till. Men är vi in i situationen, då är det bara att köra. Jag kan inte.